Anders, 57-52 på bortaplan mot Salén. Det blev en hård dag på jobbet till slut. Det kan man verkligen säga. Det kändes som vi hade matchen totalt under kontroll. Och jag vet inte vad det stod, men vi hade den 10 upp tror jag i början på fjärde. Och sen så tog det stopp. De sköt i några skott och sen helt plötsligt var det match igen. Det var tack vare bra straffkastskytte som vi kunde ta hem matchen. Matchen blev flyttad från A-hallen på grund av problem med ringen där, eller korgställningen rättare sagt. Var det besvärligt för er att byta miljö där och sätta igång? Den är ju mindre den där. Ja, det påverkade mig väldigt mycket i alla fall. Jag vet inte hur mycket det påverkade spelarna, men vi hade en bra en timmes uppvärmning och förberedelser i A-hallen och sen när det var dags att börja spela då fick vi kliva in i B-hallen. Så det är väl lika för bägge lagen men det kändes inte bra. Det känns oproffsigt gentemot alla spelare och publik och allting att det blir så. Nu är det inte det så mycket man kan göra någonting åt men samtidigt ska det ska inte kunna ske tycker jag egentligen. Men nu var det så och det var klart att det påverkade. Det är inte samma sak att spela i den. Det är mindre arena, mindre hall. Vi hade ett antal gånger vi stod utanför planen när vi skulle skjuta. Så det är klart att det påverkade. Men du tycker att det är svårt att spela mot den här typen av försvar som Salén gör? De är alltså ganska fysiska och de packar ihop det ganska bra. Man måste skjuta ordentligt bra, men det gjorde ni inte idag. Nej. Vi sköt ganska bra i första halvlek och sen så blev det lite, vi missade några och då började vi tveka istället och skulle försöka spela oss till lägen och då, ja, det kändes som att de var fällspelare på bollen hela tiden. Det är klart att det är effektivt och uppenbarligen ganska effektivt mot oss också och ja, vi fick aldrig riktigt till anfallet, men vi har fokus på det defensiva och där gör vi en bra insats idag, så där är jag helt nöjd. Det blev ju en sån här low scoring match igen som jag sett så många av och du fick ju inte ut så mycket av dina stjärnor idag, men Kalidia klev ju fram där på slutet. Ja, absolut. Och vi har väl egentligen, vi måste börja använda, vi har ju spelat Farida som konsekvent bara ute på golvet för att vi vill att hon verkligen ska vara 2-3, men vi behöver använda henne mer att bli posta för att hon är en bra poststjärna så vi måste hitta lägen. Nu har hon en mindre spelare på sig hela matchen. Vi kommer att börja, vi har jobbat väldigt, väldigt långsiktigt hela tiden på spelarnas utveckling, men vi kommer att börja göra lite mer kortsiktiga lösningar för att vi ska vara mer framgångsrika. Det börjar närma sig slutspel och då är det bara vinna som gäller i kortsiktigt. Ja, ni börjar ju bli lite upprisade här som favoriter därför att många av de andra lagen svajar nu. Idag var ni kanske inte riktigt som ett mästarlag på banan. Jag tycker i och för sig att som det ser ut just nu så är Södertälje outstanding i den här serien. De krossar allt motstånd och har ändå en förlust och de kommer väldigt länge sedan. Så att jag kan inte se oss som favoriter, men jag säger fortfarande att vår sak är på det sättet som jag hoppas skulle vara absolut vara mycket igång. Men Solna har också en växer till och lägger in. Deras rutinerade spelare kommer att höja sig ganska mycket när de börjar närma sig slutspelet. Då kommer andra aspekter in också än vad det är vad som passar. Det är erfarenhet och så vidare. Jag ser det som väldigt öppet. Dessutom är det ett antal lag till. Så jag tror inte att det är något mer i lag som kan vinna. Men flera lag som kan ställa till det. I Norrköping och även Sandvian tror jag att de kan. Men det är final som gäller för er.
Ja, alltså det är klart att det är mål. Alltså vi har ett mål att vi ska vinna, men det finns också andra mål. Ett har varit att vi ska vara ett fina lag och att vi ska ge oss möjlighet till de här spelarna att ta viktiga roller och att vara spelare som vi har drömmat. Lycka till framöver, Anders. Tack så mycket.